Välkommen till filmen som ska illustrera hur vi ska kunna göra en isolationsmätning på centraler. Och till vår hjälp så kommer vi alltså använda oss av två olika instrument. Ett instrument som heter Kyoritsu, som är rätt så vanligt. Och en Eurotest också av märket XC. Den första frågan som man kan ställa sig är: varför ska jag göra en isolationsmätning? Ja, en isolationsmätning är ju någonting som kallas för kontroll för idrifttagning, som man brukar göra innan man slår på strömmen på anläggningen. Det här är ju ett sätt för att kontrollera att anläggningen är schysst och att det inte finns några elfel i anläggningen. Alltså elfel utav det slaget att vi har alltså någon fas eller faser som går emot jord, som är kopplad till jord alltså, eller en neutral som är kopplad till jord. Och det gör man alltså med den här kontrollen, isolationsmätning, som också känns som mäggning. Det här är ju ett sätt att kontrollera, som jag sa innan, att anläggningen är bra. I annat fall så kan det förekomma risk ifall man inte kopplar in jorden på rätt sätt. Utan jorden ska alltid vara en skyddsledare som ska vara separat och träda i kraft när vi alltså har ett elfel. I annat fall så kan det vara förödande skada för person och egendom. Då börjar vi med att vi tar fram 5 stycken FQ-trådar och en vago. Vagon kommer vi sätta fast alltså de här trådarna, med FQ-trådarna i den. Vagon fungerar så här att vi har alltså orangea flärpar som man kan ta upp. Alltså de fungerar som knivar, så att när man sätter in sen trådarna i hålen så trycker man alltså ner de här orangea flärparna och då kommer alltså kablarna att sitta på plats. Man skalar först en kabel och så sätter man in den och så trycker man ner den orangea flärpen och så sitter det på plats. Och ingen koppar som syns utanför. Varför har vi 5 stycken trådar när vi har 3 stycken faser? Och därför att vi ska ju koppla ihop faserna och neutrala. Men det blir ju bara 4 stycken. Ja visst, men den femte ska vi använda alltså för att koppla instrumentet till. Den femte tråden som ni märker som vi kommer sätta dit snart kommer alltså vara lite längre än de 4 andra som ni ser. Den femte är alltså lite större, lite längre. Bra, då är det här klart. Och det sitter fast också. Då kan vi börja med att vi tar bort centralen. Alltså locket till centralen. Och när vi har gjort det, så kommer vi se här nu att vi har neutralskenan högst upp till höger och jordskenan högst upp till vänster. Vi tar fram vårt instrument som vi har. Det första som vi gör, det är ju att vi kontrollerar att det fungerar. Och det gör vi genom att vi trycker på knappen, eftersom vi har satt den på battericheck. Och då ser vi ju att vi har batterier som fungerar. Det är ju viktigast av allt. Sen för vi ratten sen till 500 volt som vi har som provspänning, va, i anläggningen. På baksidan kopplar vi in sen kablarna som vi ska använda för att isolationstesta centralen eller anläggningen till centralen.
Okej. Vi skruvar nu dit de här trådarna som vi hade satt fast på vagon, och det skruvar vi dit på undersidan utav jordfelsbrytaren. Eftersom där har vi ju faserna som går ut i anläggningen. Och vi är ju intresserade utav att koppla anläggningen, alltså ifrån centralen. Därför har vi alltså huvudbrytaren på off, det är väldigt viktigt, och jordfelsbrytaren också på off. När vi har gjort det så ska vi kontrollera att de här trådarna sitter fast. Sen kopplar vi in alltså instrumentets ena testkabel. Så där ja, kopplar vi in den. Den på plats. Så tar vi den andra. Kontrollerar bara så att allting. Och så sätter vi på säkringarna såklart, va. Därför att vi skulle ju kontrollera anläggningen utifrån centrala. Då måste vi ha säkringarna på. I annat fall så kan vi inte kontrollera grupperna, va. Så där va. Sätter vi den andra testmejseln här nu på jorden. Då har vi alltså kopplat ihop fasen av neutralen på den ena och den andra på jorden. Och så trycker vi på knappen. Och då märker vi att vi får, ja, vi får alltså mer än 1 megaohm. Då har vi fått rätt. Ja, då har vi alltså gjort en isolationsmätning med en Kyuritsu. Och nu ska vi alltså göra en isolationsmätning med en Eurotest. Och så ska vi se skillnaden med de här två apparaterna. Vi börjar med att vi tar fram Eurotesten och ser den visuella skillnaden på de här två apparaterna. Den här är ju lite större, har en digital skärm. Flera ingångar och flera utgångar också. På den här Eurotesten, det betyder alltså att vi har alltså flera funktioner som vi kan använda den här apparaten än vad vi kunde använda Kyuritsu till. Vi har också i det här fallet den här sladden. Det finns ju andra sladdar som man kan köpa till. I det här fallet så är det ungefär den här sladden som brukar komma med i paketet när man köper den. Det är alltså 3 anslutningar som är kopplade till uttaget till den svarta. Så den som kommer sitta på uttaget på Eurotesten. Alltså 3 snabbkopplingar där. Jag har också köpt till ifrån Fluke snabbkopplingar som är magnetiska. Kommer ni ihåg när vi gjorde första installationsmätningen med Kyuritsu, att vi gjorde då de här FQ-trådarna som vi kopplade ihop i en vago. I det här fallet kommer jag visa en annan funktion också, att man kan använda alltså snabbkopplingar som är magnetiska. Och det går alltså mycket fortare då om man skulle göra en isolationsmätning. Och de här trådarna, de är alltså 4 stycken som ni ser här på bilden. Inte 5. 4. Och de här är ju väldigt lätta att jobba med. Man trycker ju bara dit dem eftersom hanen går in i honan bara. Så de är ju väldigt smidiga att jobba med. Och de är ju magnetiska i sin ände här nu då. Och då gör vi så att vi kopplar in den här nu i Eurotest. Så kan jag visa hur det här fungerar, hur man gör en isolationsmätning. Vi tar alltså de här 3 snabbkopplingarna som vi har, den blåa, den gröna och den svarta. Och så sätter vi ihop den blåa med den gröna.
Här ser vi också hur snabbkopplingen är konstruerad. Man trycker bara dit där. Den svarta däremot kommer vi sen att koppla till de andra snabbkopplingarna. Vi behöver också en testpinne för att vi måste kunna mäta på jordskenan. Och där sätter vi alltså fast den med den blåa och den gröna snabbklämma tillsammans. Då tar vi alltså den snabbklämman som vi över, den svarta. Och så fäster vi den tillsammans med snabbkopplingarna som var alltså magnetiska. Och det betyder alltså att nu har vi alltså funktionen klar för att sätta igång. Vi börjar med att vi tar bort då kåpan till centralen. Och så ser ni att det här är en helt annan central än den vi hade förut. Men det är ju samma grundfunktion. Så vi tar fram Eurotesten, vi sätter på den. Ni ser ju att den här digitala skärmen med färger är lite mera finare på det här sättet då, estetiskt. Vi trycker på isolationsmätning eftersom det är en isolationsmätning som vi ska göra. Vi har alltså funktionen igång. Nu ska vi bara koppla in de här. Ska vi se här. Nu ska vi se hur enkelt det är att koppla in det här. Då gör vi precis på samma sätt som vi gjorde förra gången. Fast den här gången med magnetiska snabbklämmor. Man trycker bara dit dem. Och så sitter de alltså fast. Ni behöver alltså inte skruva. Utan man sätter bara fast dem. Och så kontrollerar vi också att huvudbrytaren är av. Och jordfästbrytaren är av. Och säkringarna att de är på här nu. Vi tar fram våra testverktyg här nu. För att mäta på jordskenan. Och så sätter vi dit den. Och sen trycker vi på testinstrumentet och då ska vi ha minst en mega ohm. Då ska vi se. Och där fick vi alltså minst en mega ohm. Och ni märker ju de här två olika instrumenten, trots att det är två olika instrument som vi använder oss utav, så är ju mätningen i så gott som samma grundmätning som vi gör. Och det är ju så här i, när ni kommer ut sen som elektriker i olika miljöer. Så är det olika centraler som ni kommer jobba med. Men också olika instrument. Så det kan vara bra att lära sig hur man jobbar med olika instrument. Men också förstå att själva grundutförandet. Hur man mäter är ju exakt likadan. Tack så mycket för mig nu. Så får ni träna på det här nu när ni gör era laborationer. Hur man gör en kontroll för idrifttagning. Tack!